Nu ska det handla om fotboll, Fotboll som är Sveriges största sport älskad av gammal och ung man och kvinna, pojke och flicka. Men vilka som styr denna svenska fotboll det är långt ifrån representativ för hur åskådarna ser ut. Heter du Anders, är 52 år och tjänar nästan 680 000 kronor om året? Då är chansen stor att du kan bli en av makthavarna inom svensk fotboll. För Så ser nämligen den genomsnittliga beslutsfattaren ut i Sverige. Är du däremot kvinna eller född utomlands, blir vägen till makten längre. Mm. Över 50 år och heter Anders i förnamn. Då, då ligger man bra till. för, för maktposition. Ja, det är ju lite slående att det är fler av de 507 som vi har granskat som heter Anders än som är födda i utlandet, till skillnad från det samhället där det 16 är i samhället. Om du ska gå in lite djupare i undersökningen, och berätta vad ni har kommit fram till, Olof. Vad, vad säger du då? Ja, men det är ju förvånande på ett sätt att svensk fotboll som ändå är Sveriges största folkrörelse, delvis statsfinansierad med bidrag och liknande, inte har kommit längre. Man är ju ändå en del av RF, Riksidrottsförbundet. Där har man ett tydligt mål. Det ska vara minst 40-60 när det gäller män och kvinnor till 2017. Förbundet är långt därefter. De lär nå det 2028-2029 i den takt de jobbar. Det är anmärksvärt. Det är anmärkningsvärt att, att utländskt födda inte för en större del. För de syns ju på planen och på läktarna. Mm. Du det är ju få som kan svensk fotografer. Vad du kan, Olof. Nej. förvånade. Det är väldigt mycket resultaten som fick den här undersökningen. Därför tittar Nej, man på inte. det svenska landslaget så finns ju mångfalden. Absolut. Ja, inte män och kvinnor förvånar inte mig. Därför att det händer ingenting. Man håller tillbaka de här och säger att ni måste ha talat dem. Däremot förvånar att man inte på ett tydligare sätt tagit upp. Vi har ju nog granskat all svenska klubbar, styrelser, rätten. De allsvenska klubbar styrelser, så distrikten styrelse, så det är ju hela svenska fotbollen. Varför ser det ut så här tror du? Ja, därför att det är, man rekryterar sina kompisar, man är oerhört konservativa. Det hela det svenska samhället är ju, eh, på något sätt avreglerat, men detta är en del som inte är avreglerat, Det är fortfarande kvar det är som är de som minns Saltsjöbadsavtalet från 38 som formade folkhemmet svenska modellen där man jobbar ihop. Där har inte förbundet gjort upp med det. Jag menar, Karl erik Nilsson är ju nästan liksom stöpt som lars och Lagrell. Och det är samma typ. Och jag menar, kollar man på fundets styrelse. De är åtta stycken i förbundets styrelse. Det är sex herrar. Fem av dem har sonnamn. Eh, det vill säga bara två kvinnor, ungefär 25 procent. Och så ingen som är utländskt född. Det börjar på toppen och så går det neråt. Ser det ut så i toppen, då ser det ut så neråt. Mm. Vad, vad, vad betyder det för, för svensk fotboll? Jag tror att man får ett problem framförallt med att är, jag menar, de som är av utländsk härkomst är ju, de finns ju på planen, de finns på läktarna. Om man inte får in fler ledare så är det klart att det är ett problem. Och det är ju bara att titta på landslaget. Erik Hamrén, ja, det är väldigt strömlinjeformat det är Samma Pia Sunda. Jag förstår ju dem för att de rekryterar de de har jobbat med. Och det har sett likadant ut alltid. Och ingen vill kliva undan därför att man vill ha sin klubbläsare eller vad det nu är man får få vara en del av den här rörelsen. Vad säger förbundet då till sitt försvar? Aj, de har hela tiden sagt att man måste ha talat med Ordros Majfred Brann pekar på att förra året började man med ett arbete men det var ju 2014, det är 2015 nu. Det är lite för långsamt. Och jag menar, Gabriel Wikström, idrottsministern, pekar också på att de har ett stort arbete att göra och de är själva med i RF som har tagit det 2017 ska det vara 40-60. De är långt därifrån. Du skulle ge ett lite tips då till Svensk fotboll, eller förbundet i det här fallet, hur de ska bete sig. Vad skulle du säga då? Jag tror att ny generalsekreterare kanske Sjöström måste ta till radikala grepp. Tyvärr är det ju så att det måste ju göra ont, kanske för en del, för att släppa efter. Men jag tror att man måste göra om organisationen och ta Svensk fotboll in i 2015. Det är, har hänt mycket sedan folkhemmet. Mm. På gott och ont har förändrats. Mm. Vad tror du om, om prognosen då? När, när ser vi det vi borde se tidigare? Nej, jag tror tyvärr inte det. kommer hända så mycket därför att, Det finns ingen som vågar sätta tryck. Därför att då riskerar man ju att bli av med sin plats. Och eh, De reaktioner man får, att man får en del mejl från folk från ytlik, eh, födda eh, i utlandet eller liksom andra Nej, eh, de kommer inte in. Det, det, det är Ingen som vill släppa in dem. Och det är ju inte konstigt. Alla vill sitta kring det bordet de har suttit länge. Mm. Tack, så mycket Olof. – Vi ska säga det också att den här Granskningen fortsätter i Sporten ikväll. Sista ordet är inte sagt. Nej, så är det. Tack, Olof.